bakom, Andreas Eriksson på en fjärde plats. Martinsson på fjärde favoriterna så ligger det framme. Kevin Eriksson, Linus Svensson och Andreas Eriksson. Och så är det kuppling om fjärde, femte, sjätte platsen. Josefin Asplund vill köra fortare än vad de andra gör där framme bakom. Lyckas dock inte hitta en lucka. Och så är Linus Svensson i kapp. Kevin Eriksson där. Det är fortfarande Kevin Eriksson här, men det är det för Linus Lippan Svensson. Josefin Asplund kommer till vår fjärde plats med sin Volvo 940.